Patrik Sander heter jag. Har grundat ett företag som heter Brilliance Sweden AB tillsammans med min pappa. Min pappa Sten-Tore Sander är uppfinnare till en ny typ av kastbroms för multirullar som fungerar. Tvärtom mot alla andra kastbromsar som inte fungerar. Nu sticker jag ut hakan, men jag ska förklara lite grann skottet för det här. Okej, nu visste vi att det var patenterbart. Vad ska vi göra nu? Då har vi ju ett par alternativ. Antingen så går vi till Abu eller till Daiwa eller Shimano. Och så ser vi om de är intresserade av att licensiera det här, va? De har vi kontaktat allihopa. Det går som det ska. Så ska man kunna förbeställa rullarna i höst. Det är något som heter Kickstarter. Så då är ju frågan, behöver du en hasprulle överhuvudtaget? Om du har en multirulle som inte trasslar. Nu kan jag ställa frågan, behöver man en hasprulle då? Ja, egentligen. Utan då får du alla fördelar med en multirulle. Utan nackdelarna. Så det är målsättningen. Att det här ska bli den nya standarden. Men det är ju lite grann det här med, som jag har hört det själv, jag har ju gjort ganska mycket efterforskning i branschen på olika kastbombstekniker och så. Och man ser ju tillverkarna och säger att nu har vi en produkt som eliminerar trassel. Som jag läste på Facebook häromdagen, det var väl igår eller förr, det var Daiwa med T-Wing System. Med T-Wing System så eliminerar vi trassel. Det är ju inte sant. Lika långt som idag, nu bara behöver du ta helt så mycket. Så får du betydligt ökad precision. Du kommer att kunna orka fiska mycket längre också. Så det finns ju andra fördelar för kastning. Men det är det första. Ska man sälja så är det något som, just det, jag vill kunna kasta längre. Ska jag försöka rita, förklara principen? Jag kan misslyckas, men jag ska försöka i alla fall. Ska vi ha den så du kan filma också? Ska vi se. Du känner mig som Kurt Olsson. Då ska jag försöka rita bromsen ungefär principiellt hur den fungerar. Förut. Så kan man säga att själva konstruktionen ser ut i sin enklaste form. Det är kopplingen till ABU. Och nu, om ni vet vad ABU står för. Aktiebolaget Urfabriken. De gjorde ju klockor en gång i tiden. Det var en urmakare som startade ABU. Och nu är det en urmakare som tar det här till nästa nivå. Så det den kopplingen är spännande också. Det är själv ABU som tar det helt. Ja, alltså det gör vi ju för att vi har inte fått någon vidare respons från de stora tillverkarna. Egentligen mer än ABU som har visat ett riktigt stort intresse. Delar så kommer ju i den här så kommer det kanske vara två eller tre rörliga delar. Det är ju betydligt fler i en magnetbroms än en centrifugalbroms. Ja, priset. Men det är det att rullen ska inte behöva bli dyrare. Den ska inte behöva bli. Och sen så ska den ju hoppasvis bli enklare att underhålla också. För då behöver vi inte öppna sidostycket. Nej, men alltså, vi rekommenderar, är man intresserad för att anmäla sig till vårt nyhetsbrev. På vår hemsida på sviblo.se. Eller på Facebook, Sviblo. Så är det registrerade, finns det på hemsidan. Då kommer det till ett formulär du kan fylla i. Jag använder den till. Den här kommer du kunna använda till arbetsfisk också, om du vill. Jag tror du kommer kunna ha betydligt lättare drag än vad du normalt sett har på en multirull. Så du får med en mångsidig rull. Det är målet. Vi har testat från 10 gram upp till 180-190 gram. Det är vi vår broms fullt. Fullt aktiv broms. Och så tar du en multirull som har magnet och centrifugal och så aktiverar du dem fullt. Då kommer du 70% längre med det. Den bromsar ändå bara när det behövs. Den är ju bara av eller på. Den är ju aldrig halvt på. Eller, och så, men tar du en centrifugalbroms och har den fullt på så kommer du ingenstans i praktiken. Eller sälja en fiskrulle, det är i praktiken samma sak. Ja, jag ska bara känna hur den känns. Men det blir ett nytt sätt att kasta på, så det tar en 10-15 kast innan man har lärt sig teknikerna.